Tja på er! Nu är det dags för del två utav den. Men först ska jag visa er en sak. Ni som följer mig på Insta, ni vet ju att jag har punkat på framdäcket på den här. Jag ska visa er vad det är. Här sätter det en liten kvist, torrkvist. Har gått in. Så därför har den här traktorn förstått här vid verkstaden. Det har jag varit kallad smygpunka på. Och ja, vad är bäst att göra när det är långhelg och är träligt? Ja, och ställa traktorn där det går upptag i luft. Så det får vi ta tag i veckan nu. Och ni ser, nu har jag blivit av med fårpälsen. Det är varmt i solen idag. Det är gott. Nu ska vi se. Jag vet inte vad långt har vi kommit här. Jo, det kan jag ju visa. Det har gått ett par dagar. Jag har haft lite annat gjort. Det har varit påsk. Det jag har gjort det är att jag har smätt lite. Ni ser att jag har gjort en liten... Här. Fick kap isär. Slå isär den. Och sen göra en V-fog. Alltså en sån fog. Och sen svets ihop den. För att han ska passa. Något sån där. Här. Så ska han vara. För som sagt. Vi har ju ett litet. Glapp här. Det är ju lite bryt. Så passar här bryt. Den bryten passar bra där. Så vi får ihop det. Det jag ska göra. Nu här. Det är att jag ska ställa mig och kapa ur. Märka upp och kapa ur. Och så kapa ner en liten bit här. Så att den här plattjärnet här kommer. Vi får ur en liten bit här. Så att vi får upp den som man ska ha. Men det är ju småbagateller att göra. Det är det jag har gjort. Det ni inte har sett det är att jag har svetsat på baksidan här. Där, där, där. Och sån här har jag drejt på svets. Så det här det kommer ju att sätta rejält. Det är ju ingen diskussion om det. Nu har vi passat ihop den här biten. Så, han kommer att sätta jättebra här. Det blir lite svetsning åt höger och vänster, men tja, det är ju som det är. Det är ju bra. Sen vet jag fick... Fråga utav någon om de här var fram utflyttade. Ja, tittar vi på hela kärran så är de utflyttade. I en hållelängd. På allihop. Vem som har gjort det, det vet jag inte. Det är någon. Varför? Förmodligen för att få med någon pinne mer. Men den som har gjort det, den har i alla fall gjort ett bra jobb, faktiskt. Det är, ja, det är bra svetsat, så att den som har gjort det, han får tummen upp i alla fall. Så nu har vi svaret på det. Ja, lite fusk. Jag svetsar ihop det här, undersidan. Jag svettar med trådlös, eller inte trådlös, men gaslös mygg och så tycker till det här. Det kommer att hålla ändå. Ja, jag har varit och tallat lite här med. Den var varm också fast. Men annars ser ni ju här att... Ja. Det är inte snyggt. Det här är pinne. Det är inte jättesnyggt. Nej. Det finns en bit vinkelslip. Men jag vill visa er att jag är inte världens bästa svetsare, långt ifrån. Men det här var inte någonting att vara glad över. Det här går väl bra och det går väl bra. Men det här var inte mitt stoltaste moment. Men därför använder jag den. Det här är faktiskt den här Lidl Parksiden. Ett grovtråd är en millimeters tråd. Den är ju ganska häftig. Men jag fortsätter.
så. Nu är svetsat, spricka, alltihopa det här. Förstärkning från den sidan pålagd, svetsad. Nu är det färdigt. Kanske inte det snyggaste, men helt dugbart är det. Snyggt till, snyggat här. Ja. Det enda som fattas nu, det är ju en lite färg på det här. Ja, det ska jag väl ordna. Sen ska vi städa undan all brate som är här. Svetsar och brate. Pigment det här. Ja, som sagt, snyggt kanske inte blev, inte med lacken, den här vita färgen är mer konstigt, men huvudsaken är att jag har fått på någon typ av lack, och det är ju klarlacken som man går igenom, så att den skyddar mot rostangrepp. Jag får gå och väga och köpa svart färg och måla med till senare tillfälle. Jag vet att jag sa, när vi började med här, att jag skulle ha gjort en förstärkning där. Och sen även under. Men jag kände att nej, jag behöver nog inte det. Utan det fungerar nog ganska bra som det är där ändå. Och den stora kraften, ja, det blir ju när jag sätter ner benen. Och bryter jag sönder det här, som jag har svetsat här, med att knäcka den här, då har jag större bekymmer än vad det har varit innan med den här banken. Jag har det här skrotmaterialet jag körde av här, som de hade svetsat med. Ni ser ju att det är lite skällna grovleksmässigt. Så att ja, jag tror det håller bra. Plus att vi har ju förstärkt den under och över. Och sen svetsat upp de där spräckorna. Fuska med och kör med flusstråd. Nej, faktiskt inte. Flusstråd kan faktiskt vara en väldigt bra grej när man bränner lite grövre material. Ska jag faktiskt säga så att du får ju bägge, de bästa värdena av bägge delarna. Du får miggens egenskaper med att det är trådmatning. Och sen får du pinnens egenskaper med att du kan bränna med bättre hetta, samtidigt som du får den skyddet utav att behöva gasen. Gasen kan du, ja, ni förstår. Så jag är helt nöjd med detta projektet. Jag hoppas att ni också har varit nöjda med att få hänga med och titta på det här. Men vi hörs, syns och kram på er. Puss och kram, tja!